Grälet mellan Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna fortsätter. Ebba Busch säger idag till Expressen att hon satte en gräns mot Jimmy Åkesson, precis som en mamma får göra mot sina barn. Rikard Sjöman, vad handlar det här om? Ja, det handlar om att mamma Ebba har tillrättavisat lille Jimmy och satt en gräns för vad han får säga. Det handlar ju naturligtvis om det här grälet och som har uppstått i och med att Alice Teodorescu gick ut och var ganska nedlåtande kanske mot Sverigedemokraterna. Jimmy Åkesson skrev en tweet och det svarade Ebba på sen. Och nu i så intervjuades hon av Expressen och vi ska se vad hon sa här. Håller ni er båda till den här klausulen i tidavtalet om att man ska ha en respektfull ton mot varandra? Ja, jag satte en tydlig gräns här. Det är som man får göra som mamma varje dag. är att Man älskar sina barn, men hit men inte längre. Jimmy Åkesson, ditt barn? Nej, men jag tror att den här pedagogiken kan man ibland behöva använda på fler områden. Jimmie också och jag har ett jättebra samarbete. Rickard Sörman, tror du att Jimmie Åkesson skäms som ett barn? Ja, jag vet inte riktigt. Det är lite lustigt att hon använder den här metaforen, den här jämförelsen med att hon som kvinna då läxar upp och tillrättavisar sina barn. Och Barn de kan ju vara lite olydiga, lite ouppfostrade. De förstår inte vilka regler som gäller och någonstans så kan jag inte låta bli att tycka att det är lite, lite märkligt att hon använder det här. Hon säger ju också att hon och Jimmie Åkesson har ett väldigt bra samarbete och det betyder inte. Men här tydligen så tyckte hon att hon skulle få sätta en gräns som en mamma gör mot sina barn. Elias, vad, handlar, vad är upprinnelsen till det här grälet? Ja, men det är ju att eh, Kristdemokraternas eh, kandidat till Europaparlamentet, Alice Teodorescu Måwe, gick ut, som Rickard sa, i en intervju i Dagens Nyheter där hon sågade Sverigedemokraternas världsbild mer eller mindre. Hon menar att hon har kommit fram till invandrings, den invandringskritiska positionen från en, en bättre vinkel mer eller mindre. Hon är inte en nationalist som Sverigedemokraterna. Är. Hon tror också i grunden på fri invandring, har hon konstaterat. Och det här är ju något som naturligtvis har retat upp ganska många sverigedemokrater. Alltså man utmålar sig själv lite grann som en fiende till just Sverigedemokratin när man uttalar sig på det här sättet. Kanske på ett sätt som en kristdemokrat inte borde göra. Så Det är det som har lite frustration. Men varför säger Alice som hon gör? Alltså, vill hon egentligen ha fri invandring eller vad menar hon egentligen? Ja, alltså det är väl någonstans i grunden. Hon har ju bakgrund som flykting från det kommunistiska Rumänien så hon bär väl med sig det. Hon tänker väl att någonstans så kan ett land dra ganska mycket nytta av att man tar emot flyktingar som henne som är väldigt duktiga, väldigt talangfyllda, uppenbarligen kan klättra väldigt högt med sina egna förmågor och sånt. Så det är väl den bilden hon har av invandringen helt enkelt. Många sverigedemokrater, de ser ju raka motsatsen. Att fri invandring för med sig brottslighet, kulturkrockar, våld och sådana saker. Det är två helt skilda världsbilder. Så där har hon ju korrekt ändå i att hon inte delar världsbild med Sverigedemokraterna. Om vi tar själva sakfrågan, Rickard, hur har det här grälet uppstått? Ja, alltså det är ändå intressant att Alice Teodorescu säger det här att hon vill ha fri invandring trots att hon faktiskt, och det stämmer ju, har velat ge SD rätt på så vis att vi måste begränsa invandringen. Och jag tror man ska tolka det på så vis att hon är en del av ett etablissemang som har levt inom olika områden på utopier. Sverige ska rädda världens klimat. Vi ska inte sätta några gränser. Och det är det här som lever kvar när man säger att man i grunden tror på fri invandring. Alltså det är lika meningslöst som att säga att i grund och botten så vill jag ha en värld utan vapen. I grund och botten så vill jag ha en värld utan pengar. Alltså alla de här sakerna som barn kan skriva uppsatser om. Men det där ska vi ju lämna bakom oss i Sverige. Vi ska ju bli vuxna och bli, bli realistiska. Och Jag tycker även att de här borgerliga opinionsbildarna borde våga lämna de här alltså orealistiska utopierna bakom sig. Eftersom vi inte kan ha fri invandring så är det ingen mening att säga att man vill ha fri invandring. Mm. Men Kommer det här påverka samarbetet mellan partierna, Richard? Eh, nej, jag tror ändå inte det. det är irritationer, ja. Många sverigedemokrater blev irriterade. Inte bara på att Alice Teodorescu sa att hon i grund och botten vill ha fri invandring utan att hon så tydligt tog avstånd från Sverigedemokraterna. Jag har ingenting gemensamt med Sverigedemokraterna. Ungefär så sa hon, samtidigt som hennes parti samarbetar ganska bra med Sverigedemokraterna. Varför gör han en sådan markering? Det är lite märkligt. Men det var Alice Teodorescu som gjorde det och hon har varit kristdemokrat i några veckor. Det var inte Ebba Bush. Mm. Mm. Elias, hur tror du det här kommer påverka Kristdemokraterna i valrörelsen i EU-valet? Alltså de tjänar ju lite grann någonstans på att oppositionera sig mot Sverigedemokraterna som kommer ta ganska många EU-kritiska röster i, i valet till Europaparlamentet. Alltså här är ju, I det här valet så är ju inte Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna allierade utan de står ju ganska så diametralt mot varandra i det här. De tillhör olika partigrupper i parlamentet, de har helt olika ambitioner och utgångspunkter med vad EU ska vara för någonting. Så man tjänar ju lite grann på att måla upp den här konfliktbilden. Det var någon skribent, någon kommentator i någon tidning som jag läste, som jag kommer inte ihåg vem det var, men de skrev att tidavtalet har medelminnet tagit paus för nu börjar EU-valrörelsen och där är det alla mot alla. Mm. Tack så jättemycket för era kommentarer. Tack. Och tack för att ni tittade på Riks.